Ett exempel på åtdragningsmoment. I skruvförbandet vill man ha en axiell spänkraft på 5500 newton. Friktionstalet i alla ytor är 0,14. Det innebär att friktionen mellan gängorna och det gängade hålet här nere är 0,14 och även friktionen mellan här ligger en bricka och underlaget är 0,14. Skruven är en M10 och mellan skruvskall och underlägg ligger det då en bricka. Det är den vi ser med diametern 14 mm. Det frigående hålet, det vill säga detta hålet, är 12 mm. Och i A ska vi bestämma vilket åtdragningsmoment som krävs. Och i B ska vi bestämma vilket moment som krävs sen för att sära förbandet. Och sen ska vi jämföra med den förenklade metoden som jag pratade också om på föreläsningen om åtdragningsmoment. Vi börjar med att slå upp data för en M10 och då får vi att D2 är 9,026 mm och D2 är då samma sak som medeldiametern på skruven. Det syns ju tydligt på materialdata, eller vad heter det, på de geometriska databladen för skruvarna. P är stigningen och den var 1,5 mm. Om vi sen går vidare till Carl Björks formelsamling så hittar vi på skruvsidan formler för åtdragningsmoment. Jag har skrivit formeln här. Åtdragningsmomentet är den axiella kraften och så inom parentes då medelradien på skruven gånger tangens epsilon 1 plus fi kanske den heter. Och sen plus medelradien för underlaget mellan skruvskalle och underlag, eller den här kontaktytan här, gånger friktionstalet. Och då måste man titta i formelbladet, vad är då epsilon till exempel? Jo, tangens för epsilon 1 är my genom cosinus 30. Så då kan vi räkna ut epsilon 1 som kommer bli en vinkel är ju arc tangens 0,14 delat på cos 30 grader. Och vi får det till 9,18 grader. På samma sätt så tittar vi vad den här fi var. Då har vi tangens fi lika med stigningen delat på pi och delat på medeldiametern för skruven. Så då kan vi räkna ut den också. Arc tangens 1,5 delat på pi och delat på 9,026 som vi hade hämtat ur materialdatat. Och då får vi en vinkel här till, då skriver jag det under, 3,03 grader. Och det är alltså den vinkeln. Och om vi sen går vidare, medel radien, den känner vi ju för det halva medeldiametern. Men sen medelradien i kontaktytan här, då vet vi att vi har en bricka som var 14 mm. Vi har ett hål som är 11. Så vi får titta på ytan som täcks mellan de två radierna och räkna ut medeldiametern för dessa, eller medelradien. Och då är det helt enkelt medelvärdet 14 plus 11 delat på 2. Då har vi våran medeldiameter och sen delar vi det med 2 igen och då får vi våran medelradie. Och det blir 6,25 mm. Då så har vi allt. Då är det bara att putta in i ekvationen. Åtdragningsmomentet blir då 5500 newton och sen har vi våran medelradie på skruven så vi får dela diametern med 2
Och sen tar vi tangens för summan av de två vinklarna när vi räknade ut. Och sen tar vi plus 6,25 gånger 0,14. Och då knappar vi in detta så får vi ett åtdragningsmoment på 10.184. Och jag har valt att räkna i newton och millimeter. Så enheten är då newton millimeter. Och det är ju lika med 10,2 newton meter. Om vi sedan ska lossa skruven. Då innebär det att vi skruvar ut vår kil som vi har pratat om. Och vad händer då? Jo, friktionskrafternas riktning ändras. Och vad har med friktionen att göra? Alltså friktionskraftens riktning i gängan. Här i underlaget så har vi samma motstånd oavsett om vi snurrar medus eller motus. Så den termen påverkas inte. Men här så påverkas ju det som har med stigningen att göra. Så den vinkeln påverkas. Det blir nedförsbacke nu istället för uppförsbacke. Så när vi räknar ut lossmomentet så får vi ta precis samma värden. Och vad som är skillnad här är att det blir minus istället för plus innan 3,03 grader. Det vill säga stigningsvinkeln. Plus 6,25 gånger 0,14. Knappar vi in detta så får vi 7487 newton millimeter och det är 7,5 newton meter. Så det är lossmomentet och det är åtdragningsmomentet. En snabb check är ju förstås att lossmomentet måste vara mindre än åtdragningsmomentet. Vi skulle ju även jämföra med den här förenklade metoden så ska vi se var vi hamnar där. Plockar vi fram den förenklade metoden och formlerna för det. Då hade vi ju åtdragningsmomentet och lossmomentet var detsamma för vi hade ingen stigning i vår gänga och vi hade heller ingen profilvinkel. Utan det var ju en skruv som egentligen inte funkar som en skruv men som ändå gjorde en uppskattning av den friktionen som gängarna gav. Så då kan vi ju säga här, vi tar en ny metod här, att lossmomentet med denna metoden är samma sak som åtdragningsmomentet. Och det är ju den axiella kraften gånger friktionen gånger medelradien för skruven plus den axiella kraften gånger friktionen mellan skruvskalle och underlag och medelradien för det området. Och här har vi ju mycket som är samma så vi kan bryta ut den axiella kraften och friktionskoefficienten och summera ihop medelradierna. Och då blir det 5500 gånger 0,14 gånger 9,026 genom 2 plus 6,25. Och räknar vi ut detta så blir det 8288 newton millimeter eller 8,3 newton meter.
Så den förenklade metoden, den låg mitt emellan dessa två åtdragnings- och lossningsmomentet. Och det stämmer ju, för vi ska skruva in skruven, vi jobbar i uppförsbacke, så åtdragningsmomentet måste vara större med än för den förenklade modellen. Det sanna åtdragningsmomentet är större än för det enkla. När vi pratar lossmomentet, då har vi hjälp av att vi jobbar i nedförsbacke. Så det krävs inte så stor kraft att lossa momentet som den förenklade metoden gav.